Det här är ett ganska okomplett bild av våra klasser som vi har i vårt projekt. Som ni ser så det växer ganska snabbt. På ett fåtal timmars programmerande så har vi ändå tre stycken controllers och 1, 2, 3, 4, 5, 6 vyer. 6 stycken modellklasser. På något sätt så gäller det att, nu är inte det här säkert att det är korrekt utan jag satt samman det här nu strax innan bara. Men som vi ser så kod växer snabbt. Och kod har en tendens att gröta ihop sig. Nu har jag valt att ta med en hel del pilar som jag inte hade med och som vi kanske hade fällt in i andra eller in i varandra. Det vill säga exempelvis så är det så att application controller den skapar produktlistan tror jag. Och kanske till och med skapar ett gäng med produkter så att den har de här relationerna som går ner här nu förbi produktlistan. De relationerna hade vi normalt sett inte visat eftersom vi redan har en relation från application controller till byproducts controller och den har relationen vidare då. Men det kan vara rätt intressant att titta på och generera diagram över den koden man har som en förklaringsmodell för hur fungerar den här, vart finns informationen som jag behöver för att utföra min uppgift. Idag så tänkte jag att vi ska gå vidare med vårt projekt och titta på det. Men innan vi går in speciellt djupt på det så tänkte jag diskutera två saker som jag har fått frågor kring. Och det ena är sessionsstölder och hur man skyddar sig mot det. Och det andra är temporära lösenord. Jag ska ta och ställa in tavlan här först bara så jag kan. Tydligen ska jag inte ställa in tavlan. Jag ställer igen den. Vi kan utnyttja den vita ytan som finns här. När det gäller båda de här två uppgifterna, sessionsstölder och temporära lösenord. Så hur går en sessionsstöld till? Jo, det handlar om en cookie som blir stulen. Det vill säga att vi har lagrat någon typ av information genom att sätta en cookie. Och det gör vi med session start. Då sätts det en cookie i HTTP-responsmeddelandet som åker ner till klienten. Den cookien innehåller en kod, ett sessions-ID. Hördes det någonting när jag stod där borta? Inte så väl. Men det hackar inte när jag sitter här och pratar. Okay.
Nu har vi väl ingen sessionskaka i den, utan vi tar och tittar på color picker har jag för mig att den. Ja, här kan vi se den sessionskakan och den innehåller någon form av värde som är oläsligt. Och det är egentligen bara någon form av sån här slumpgenererad sträng. Och vad den, det är värdet där, det låser ju upp ett minnesutrymme på servern. Så det är nyckeln till en array på servern som är den här session-arrayen. Varje klient, varje webbläsare som inte skickar upp en sån här sessionskaka upp till servern får en egen nyckel tillbaka. Så får en unik nyckel. Så i det här fallet har vi fått den här ubut kraif som inte är tänkt att läsas. Så den här följer med klienten upp till servern och binds ihop. Med session. En plats där. En unik plats för just den här klienten. För just den här kakan. Så har man tillgång till den här slumpsträngen där, så har man tillgång till den sessionsplatsen och kan då, eftersom vi använder sessionen för att till exempel hålla koll på vem det är som är inloggad, så jag kan prova att stå här borta hos micken då. Har jag tillgång till den så kan jag vara lika inloggad som den som har fått den där ursprungligen. Så om jag nu kan få tag på den kakan, antingen att jag lyssnar av nätverket, till exempel, för HTTP-meddelarna skickas ju klartext med TCP/IP normalt sett. Jag lyssnar av nätverket, fångar upp den och så skulle jag kunna sätta en egen kaka i min egen webbläsare, skapa en egen kaka och logga in samtidigt som den där personen. Eventuellt hålla igång sessionen när han lämnar sidan. Så okej, okay, så den här kakan skulle vi vilja se till att den fungerar bara från just den klienten som har fått den. Nu går det inte det här riktigt att göra perfekt. Men ett sätt att skydda sig, det är det att okej, men vi använder HTTPS för det första. Så att vi har krypterad nätverkstrafik. Och det är ju kanske inte någonting som vi styr över. Och det är många webbhotell som inte stödjer HTTPS. Till exempel mitt. Men det är en ganska bra lösning. Den andra biten då, det är att okej, finns det mer information om den klienten som har loggat in? I så fall, om det finns information om den klienten, vem han är, vilken IP-adress han har, då skulle jag kunna använda den informationen för att förhindra sessionsstölder. Då ska vi se, new folder. Så vi skapar en sessionstest där. I den. Så kör jag session start. Så sparar vi den. Just det. Och vi kallar den bara för index.php. Sen går vi till den. Lecture 9. Och så ska man komma ihåg vad man nyss skrev. Session_test.
Och här ser vi nu att vi har fått samma sessionskaka, va, som vi hade nyss. Sen är det Ubud Kraef H. Så att om jag nu går till samma webbserver så skickas alla kakor med upp som tillhör den domänen. Sen här, domain localhost. Eftersom jag surfar nu mot ICPOP som jag kör på den här, och jag gick tidigare till ett exempel som använde sessionen, så ser vi att de här två tydligen så delar de kakor med varandra. Olika sidor på samma server delar kakor med varandra. Det här betyder ju att om webbhotellet är konfigurerat på det sättet som mitt är här nu, och du har två olika applikationer på samma webbhotell, till exempel att kunden har en applikation som han shoppar produkter eller vad det nu är för någonting, så har du en annan applikation som man kan lägga till produkter och handskas med dem, så delar de här två applikationerna session med varandra om du har konfigurerat bara gjort som nu då. Så jag glömde mitt lösenord till en applikation. Jag skapade en ny applikation som skapade en session där jag var inloggad. Så jag hackade min egen server för att jag glömt mitt lösenord till min server. Och det är ganska lätt gjort. Jag för mig att det har funnits den här typen av säkerhetshål även på publika servrar för några år sedan. Jag tror att det inte normalt sett är så numera, för att du brukar ju ha olika domäner. Men som tur är så finns den här lilla pafen också. Slash där. Och nu kan jag nog inte syntaxen för det i huvudet. Jag tror att det är så att man kan någonstans bestämma vilken path det är. Jag har inte gjort det eller behövt göra det. Man kan göra det när man sätter kakor. Mm, man kan göra det med kakor också då. Det kanske är den här då. Men den här sparar bara. Save session path returns the path. Och if specified the path will be changed. Så frågan är om inte jag kan använda den här innan session start för att berätta för den att jag vill ha en annan path. Och exempelvis skulle jag väl kunna då ha den här pathen, misstänker jag. Så att jag får en unik session för just den. Vi kan väl prova det där då. Det där såg inte så fint ut. Men jag... Vad sa den nu då? Session start open, no file or directory. Mhm, det kanske ska vara... Ja, här ser vi ju faktiskt att sessionerna sparas som filer i POP, i alla fall i den här implementationen. Det kan vi se att de försöker öppna någon typ av fil, eller hur? Så, ja, jag är lite osäker på hur det fungerar. Men det finns säkert en lösning på det i alla fall. Någonting som jag har ju sagt att jag inte använder mig av den lösningen. Vad är det jag använder då? Jo, jag har för varje applikation så har jag en unik plats i session. Eventuellt så skulle man kunna säga att all mitt data i sessionen för just den här applikationen, låt säga den här session test här då, placerar jag där. Och att om jag nu skulle vilja spara någonting, om den platsen inte är satt, så skapar jag en array där. Låt säga att jag sen då någonstans i min applikation vill logga in och vill spara vem det är som är inloggad.
skulle jag kunna spara den användaren här då. Ja. Är ni med? Det vill säga att okej, jag sparar en array på den platsen. I den arrayen så lägger jag användarobjektet och sparar den. Då kommer en annan applikation ha ett annat ID här helt enkelt. Ett annat sessions-ID eller vad man nu ska säga. Det blir någon typ av virtuell sessionsplats. Så det är den ena biten. Är det någon som har bra lösning? Merkur hade postat någon länk. Där var det någonting som vi skulle titta på. Så det är ett sätt att hantera just det här med flera stycken applikationer på samma webbhotell som delar session med varandra. Den andra biten det är att vi skulle också kunna berätta med hjälp av ett, liksom ett prefix. Av den där typen som berättar liksom vilken plats vi är i sessionen. Och det kanske ni har sett tidigare då när jag använder i post och i session också eventuellt i exempel. Det här med prefix är ganska vanligt när man delar databas mellan flera applikationer också. Alla som har installerat WordPress vet att de tabellerna brukar ha WP, underscore och sen tabellnamnet. Och det prefixet brukar man kunna sätta i någon form av innefil. Ja. Okej. Okay. Så där hade vi... delade sessioner. Så. Tar jag bort den där nu och laddar om sidan så kommer den säga att en tom array från början. Eftersom jag, om sessionen inte var satt, jag hade ingen sessionskaka, jag plockade precis bort den, laddade om sidan. Sessionen är inte satt, då kommer den gå in här. Det finns alltså inte den här platsen eftersom vi inte hade någon kaka, så sessionen är tom. Sätter den platsen, tilldelar den något värde, dumpar ut den. Ja. Yes. Okej, vi behöver på något sätt nu kunna knyta just den här sessionen till att det var jag som kom här och skapade den här sessionen. Så vilken ytterligare information har vi om mig egentligen? Ja, ett sätt att ta reda på det är att vi istället för vardumpar sessionen där. Vardumpar server som innehåller en massa information om den sessionen som vi har just nu. Och här kan vi se om det här HTTP request-meddelandet innehåller en hel del information. Och bland annat så kan vi se att jag använt get för att kunna komma åt den här sidan. Vi kan se vilken tid det var. Vi kan se precis vilket skript det är som anropat. Vi kan se vad det här skriptet heter. Som är landningssidan. Vi kan se hosten. Ja, diverse olika grejer. Och här har vi någonting som är lite intressant. Remote other. Som är faktiskt IP-adressen för den som kommer till sidan. Och nu råkar ju jag bara sitta på samma dator som den här. Så den är ju intressant. Sen har vi som Jone säger user agent som eventuellt också är unikt för den klienten. Vilken webbläsare använder han? Och bara för att du skäl nu skulle det här är ju lite säkerhet med vad ska jag säga? Dubbelfnutta runt säkerhet. Men jag knyter i alla fall också
den här user agent, att det är samma användaragent som har startat sessionen som sen fortsätter att använda sessionen. Så om vi hämtar ut den. Jimmy Börjesson undrar, kan man inte använda både get och post samtidigt? Ja, det kan man använda. Men då är det en post som du gör. Du följer protokollet post, men du skickar med fler saker i URL:en. Så om vi hämtar ut den då. Dollar underscore server. Så ska vi ha fnuttar runt det. Den skulle jag vilja hålla reda på. Då skulle vi till exempel kunna... göra så här. Jag håller reda på vem det är som loggar in. Jag kommer först in i den här if-satsen, kommer jag bara om jag inte är inloggad, va? Eller hur? Så genom att sätta den här grejen så att säga loggas jag in just nu i mitt exempel. Så. Och sen hade vi remote other. Där. Om nu bara spara det. Var dumpar jag bara för sessionen, jag ska var dumpa den istället. Sen det finns ju ingenting där eftersom jag har den gamla sessionen nu, så jag är tvungen att döda den kakan. Laddar om sidan. Jag kan se att webbläsaren har du fått det värdet. Nu ligger det, har jag sparat undan det i sessionen. Så det finns undansparat på servern vilket värde som finns där och IP-adressen också. Sen skulle jag ju då kunna kontrollera det här. Om webbläsaren skiljer sig från den webbläsaren som den använder som kommer upp nu. Sessionstjuv, utropstecken. Om IP-adressen som vi har undansparad skiljer sig från det som finns i remote address, så finns vi också sessionstjuv IP där. Annars så struntar vi i det. Och den här nu, eftersom jag inte är någon sessionstjuv, så borde jag inte se någon utskrift, och det gör jag inte heller. Så. Ni ser att jag har olika webbläsare nu. Chrome, Safari, Firefox här nere. Samma IP-adress eftersom jag kommer från samma IP-adress. Och vi tar använder Firebug. Ska inte den bara ta upp de här direkt? Eller måste jag? Ja, så måste jag. Så jag har värdet på den. Jag kan bara kopiera den. Tror det jag. Tydligen inte. Måste jag skriva av den för hand? Jag tror om du bara dubbelklickar på värdet och... Ja, titta där. Klistrar. Redigera får jag nog göra. Klistrar in den sessionen. Laddar om den. Och jag är en sessionstjuv för att jag inte har samma webbläsare där i alla fall. Nu ska vi säga så här, webbläsaren skickas, alltså den här, vilket värde på vilken webbläsare man har skickas också helt öppet. IP-adressen skickas också helt öppet, ja.
det hänger på liksom på paketen som skickas. Vilket betyder att det här är bara en pytteliten säkerhetshöjning. För man kan fejka IP-adress också. Och vi kan fejka webbläsare väldigt lätt. Så, ja, vad ska man göra då? Jo, HTTPS. Man ska dölja de sakerna. Det där är, alltså det är, man, det är bara möjligt om det är att den delar sessionen på en webbserver. Nej. Det var två olika delar. Den första var att okay, alla applikationer på min webbserver delar sessionsplats. Mm. Så det bör vi nog egentligen lösa med om man använder den här sökvägen som inte jag har koll på. Alternativt så har vi liksom en viss plats i sessionen som vi lägger allting på, som jag gjorde här nu. Men sessionsstölderna i sig måste jag hålla reda på något annat liksom. Jag måste hålla reda på annan information och knyta samman den. Men man behöver veta att det inte är liksom, det ger inte fullständig säkerhet. Eventuellt så skulle man däremot kunna säga att en session är bara en engångshändelse. Alltså att det är en unik session och att den går att använda. Nästa gång så får du en ny sessionskaka. Varje svar du får en ny sessionskaka. Det betyder att sessionskakan går bara att använda en gång. Så att när du stjäl den så måste du använda den innan den som har den där sessionen för att kunna liksom komma in i den. Och då kommer han märka att sessionen är avbruten. För att det är två stycken som försöker använda samma kaka. Och då kan du liksom säga att okej, okay, jag loggar ut båda två nu. För nu är det någonting som är konstigt. Men är det det som händer med session start? Nej. Session start tar en... Alltså har du samma kaka nu? Det är faktiskt så att i den här webbläsaren och i den här webbläsaren så har jag samma session. Ja, okej. Okay. Ja, just det. Vi skulle väl kunna testa det. Att det verkligen är så. Genom att... vi tar i den här nu. Där vi faktiskt är sessionstjuv. Felaktig session. Vilket med true. Så. Så kör jag den. Då kommer felaktig session sättas där. I den korrekta sessionen där jag loggade in från början så finns den också där. Så de är ju... För webbservern, från webbserverns sida så har jag bara en klient här nu. Den ser inte skillnad på de här mer än genom att titta på IP-adress och webbläsaren. Jonas säger någonting. Problemet är att man måste mellanlagra sessionsdata för det försvinner när man tar bort sessionskakan. Plockar jag bort sessionskakan här nu. Där. Och laddar om den här så kommer den få en ny session som inte är felaktig längre. För den här så lever fortfarande sessionen kvar. Så servern får aldrig reda på att en sessionskaka är borta. Utan han håller reda på den där platsen ett visst antal dagar eller dylikt. Men vi skulle ju också kunna liksom persistera sessionen vidare. Alltså om vi vill att en session ska överleva att klienten... stänger ner sig och inte har den där sessionskakan längre, då får vi sätta egna kakor. Och det är det ni gör med håll mig inloggad. Då kommer jag till det andra problemet då, att om jag nu ska sätta en sån kaka hos klienten och behöver komma ihåg någonting om den, klienten, exempelvis vilken klient den här kakan sitter hos, skulle jag väl kunna komma ihåg med IP-adress, eller hur länge den här kakan ska leva. Då måste jag komma ihåg det på serversidan. Så om jag nu vill att, som ni har i laborationen, att en kaka ska verkligen inte gälla efter att giltighetstiden har gått ut. Och vad är giltighetstiden då? Jo, det är egentligen bara en siffra i
på klienten. Och det är bara klienten som har hand om den. Servern vet inte om någon giltighetstid alls. Ja, cookie, va? Den enda saken som finns i cookie array är sessionscookien i det här fallet. Set cookie. Some cookie. Kommer knappt ihåg hur den ser ut. Set cookie. Name expire path. Name expire dot time plus 60, ja, 10 sekunder. Spar den så. Jag får inte ha mellanslag i kakor. Kakan lever där i 10 sekunder. Efter 10 sekunder så ska den ha försvunnit. Jaha, förfaller session, satte vi inte tiden. Det måste ha ett value mellan det, mellan namnet och tiden. Är det så? Ja, jag tror det. Jag är inte riktigt pigg idag. Bara så ni vet. Ja, det är så ska vi ha. Tack så mycket. Just det, nu har den där. 49.54, laddar jag om den inom tiden så har den värdet. Nu borde den ha gått ut, va? Och där ser ni att det kom inte med upp. Redigerar jag kakan. Sätter att den håller ett helt år till. Nu satte jag ju... nu sätter jag kakan varje gång, eller hur? Är ni med? Så att nu fick jag en ny kaka som förfaller 2013. Jag måste redigera. Jag väntar tills den har gått ut. Redigera. Jag är lite snabb här nu. Så, nu är den redigerad. Nu går den ut nästa år. Den kommer följa med HTTP-requesten upp nu. Har det gått 10 sekunder nu? 32. Nu har den förflutit. Men den kommer med upp eftersom jag har manipulerat den på klienten. Så på server nu måste jag komma ihåg hur länge den här är giltig. På något sätt. Lite strängberoenden här mellan. Om den är satt. Så ska vi kontrollera om det är. Annars kan vi sätta en ny. Ja, vi sätter alltid en ny. Det går bra. Okej. Hur ska vi komma ihåg det? Jo, vad har vi för persistenslösningar på servern? Vi har sessionsplatsen. Sessionen varar dock bara tills vi stänger webbläsaren. Vilket betyder att sparar jag hur länge den är giltig i sessionen så kommer det funka nu när jag håller på här. Men det kommer inte hjälpa er i laborationen. För där är ju målet att de här kakorna ska förlänga sessionen så att säga. Och hålla användaren inloggad även när han kommer tillbaka.
Så ett alternativ då det är att jag sparar på i databasen till exempel. Jag håller reda på i en databas. Vad hade vi för tid när vi satte den här tiden? Låt säga time lika med. End time kan vi kalla den. Och den tiden nu när vi sätter den här sparar vi ner i en fil. Nu ska vi se. Den tar vi. File put contents. Den funktionen till exempel skulle vi kunna använda. File put contents. Och filnamnet, data, eventuella flaggor. Filnamnet då. Date. Nej. Endtime.txt. Data är endtime. Flaggor är att jag skulle vilja att den här skulle skrivas över. Så måste jag läsa. Hur gör jag det då? File use include path, file append. Append data instead of overwriting it. Ja, det verkar som att den skriver över det som står där tidigare. Om jag inte skickar med någonting. Stänga den här, vi bryr oss inte om sessionstjuvar längre. Laddar om den där. Tittar. Sessionstestet, där har vi en end time som innehåller nu ett timestamp där. Som innehåller berätta för oss. När den här kakan skapades så är dess giltighet, den kakan som finns där, dess giltighet är så här lång. Så. File get contents. Ännu mera strängberoenden. Jag kan göra så här, echo från början. Så bara skriver jag ut det som finns i filen. Så börjar med. Kan vi spara det först. End time. Cookie end time. Kan vi kalla det för. Och sen skriver vi ut det, echo. Det gör jag. Första gången det fanns det kanske inte någon. Nej förresten. Jag gör det här bara när jag sätter en ny kaka va. Och det är bara om kakan har gått ut. Så var det. Det här sker ju bara ifall kakan finns där. Så finns en kaka så hämtar jag ut vad den kakan borde ha för värde. Och skriver ut det här så får jag ut det värdet där. Om kakan är giltig då. Så bör tiden nu då i sekunder som 1970, 1 januari, den bör ju vara mindre än det som står i den här filen. Då är det ju fine. Är den större än det, eventuellt lika med om vi hade varit på sekunden pedantiska när det gäller det här. Echo cookie is too old. Nu får vi se om vi kan vänta 57:15. Nu har den gått ut. Tror det jag. Du kommer inte med någon kaka upp. Så vi lämnar datumet.
Echo cookie is fine. Ja, jag har inte ändrat datumet på cookien. Ursäkta, det kanske märks att jag inte har ätit något sen igår. Man, ja, och då måste jag ha den andra webbläsaren. Ursäkta. Den. Första gången har jag ingen sån. Andra gången har jag cookies fine. Jag laddar om sidan igen så vi kan få se kakan. Redigera den till ett senare datum. 33 går den ut. 35 är den nu så att det borde kännas rätt okej. Cookies too old. Vi får ju en ny kaka där. Sätter den varje gång. Så nästa kaka är fine. Yes. Jag vet att det är nära deadline nu. Men jag fick frågan igår. Så. Tror vi tar en paus där. Och så syns vi 10 över.